Jag på base. Det har haft AWP nu. Nej, det är minus 42. Oh jävlar, död B. Ubben minus 42. En ute, Conny. Han är så jävla vit! Låga tog den. Snyggt! Ja, minus 42 sista. Kan vi backa upp låga eller? Sista M4. Han är på bruna tåg, hoppa mitt en tåg. Snyggt Arvi, vilken jävla runda du lägger.